Nu sitter jag här med Erik Hedman inför den sista ronden av Visma Chess Tournament. Men det är ju faktiskt så att Erik redan inför den sista ronden har klarat av att nu ta sin sista norm i en norm. Stort grattis till internationella mästaren Erik Hedman. Tack så jättemycket. Först och främst, hur skönt var detta, Erik? Aj, enorm lättnad. Speciellt anspänningen inför det här partiet. Då. För jag fick ju faktiskt reda på igår att det krävdes bara 6 poäng. Först, jag var ju inställd på att det var 6,5 hela tiden innan. Så ja, på gott och ont ska jag säga. För då har du, ja, precis. Så igår, och då plötsligt så åkte hjärtat upp i halsgropen. Ja, lite så. Lite grann, ja. Men kan du inte först berätta lite grann, Erik? Du har ju kämpat ganska länge för att bli IM. Ja, jag tror faktiskt den första IM-turneringen jag spelade, om jag inte minns helt fel, var i Budapest 93. Om det inte var någon innan dess. Och så kom första normen på Gausdal 2001. Den andra kom, ja, när var det? 2005, 6, 7 någonstans i Göteborg. Pelaro IM-turnering. Så att det har ju tagit 15 år. Som 15 års kamp? Ja, så ska det dröja 30 till då, så jag är GM eller vad? Ja. Ja, vi får väl se. Men vad är det som är under de här, för du lever inte på schack, alltså så, utan du har ett civilt jobb, och det är naturligtvis en orsak till att det har tagit så här lång tid. Vad gör du, Erik, inte civil? Jag är disputerad biokemist, så att jag jobbar som sjukhuskemist på Karolinska universitetssjukhuset i Stockholm. Och vad innebär det då? Det innebär att man analyserar massa patientprover med avseende på misstänkta missbruksdroger och etc. Och hur mycket tid får du för schack inom ramen för det här yrket? Det är ju semester. Det är ju det blir. Semester. Så hur mycket, semester. Så hur många turneringar spelar du på ett år? Ja. Tidigare var det mycket, mycket mer. Nu har det blivit mindre de senaste åren. Det finns ju ett annat liv också om man vill leva på en semester. Inte bara schackturnering hela tiden. Aha. Men ja, men det blir åtminstone 2-3 turneringar per år. Alltså, skulle jag säga. Och då har du försökt få till turneringar som kan ge IM i teckningar kanske? Ja, annars de här weekend-tävlingarna naturligtvis, de spelar ju också, men där är det ju inte IM liksom, chans att ta normer där. Liksom. Men hur mycket tränar du schack då? Ja, det går i perioder, men jag tränar ganska mycket. Jag tycker det är väldigt kul att träna schack. Så att, helt klart, jag sitter gärna med framför dator och framför brädet så. Men det är svårt att säga, det varierar. Under en sån här turnering, då är det naturligtvis mycket mer. Då blir det ju schack naturligt på ett helt annat sätt. Och förberedelser och analyser efteråt, etc. Så. Mm. Om vi går då till den här turneringen, berätta lite grann hur den utvecklade sig för dig. Ja, jag började ju första ronden, fick möta Theodor Kenneskog, min klubbkamrat, och lyckades vinna det partiet. Ja, sen parti nummer 2 och 3, där stod jag ju på åtminstone klart bättre i bägge ställningarna i slutet. Vilket var mot Mattis Olofsson-Dolk. Då var det i princip i slutställningen, så kan jag spela dam efter det. Draga helt hade missat helt och hållet. Och så blev det remi då? Ja, så blev det remi. Och så visade han, men tänkte du inte på det här? Så jag bara, nej, då var jag borta. Och sen så var jag... Det var alldeles för tidigt att ta det min naturligtvis mot Hirneise från Tyskland. Lillebror. Där naturligtvis tror jag är klart rätt bättre och ska vinna partiet med kvalöver. Så det var ju, hade ju lite i bakhuvudet att där släppte jag alldeles för lätt. Så. Men sen så följde ju två väldigt fina partier känns det som. Mot Tobias Christensen. Ja, en skön ställning som jag helt enkelt förvaltade väl, får jag väl säga. Och sen så även partiet mot Attila Gergatze. Ja, där jag fick en tidigt fördel från öppningen, men han misslyckades att utjämna där i princip. Och så ja, lyckades vinna det. Sen kom ju det här stora tappet mot
enda förlusten hittills då. Mot Skoran, tror jag han heter. Just det. Ja, från Ukraina. Där satt jag bort en helt perfekt ställning. Jag stod ju förmodligen klart bättre där också innan jag släpper H7-bonden. Det var ju en grym besvikelse. Och kanske det som syntes också i partiet efteråt som är mot Jonas Bjarre. Precis. För dig, det var det sämsta partiet hittills i turneringen. Det var lite lotteri över det, ja, det kändes. Ja, det var druffel. Verkligen. Mm. Det var, och jag stod på förlust där också i ett läge också. Så det, och nu, och sen så partiet idag då, det var ganska stabilt. Tills han satte bort sig i en sämre ställning, men ändå. Men lite marginal nästan tycker jag det känns som. Ja, helt klart. Ja. Men jag måste bara fråga en sak. Det finns ju en komponent till när man ska ta sin IM-titel. Det är ju det här med ratingen. Ja. Man ska vara vid 24. Ja, jag tror det var 2004 eller 2005 som jag kom upp till 24.01. Oh. Varför ha marginal? Precis. Och det var efter en av elitserieronderna, om jag vill minnas rätt. Så smög jag över där. Och så snabbt ner igen. Och du är rätt nöjd med den toppen nu? Ja. Ja, men det är härligt. Men okej, Erik. Nu är ju liksom det här målet avklarat. Ja. Vad tänker du nu? Är det stormästare om 30 år som gäller nu? Ja. Nej, det är väl inte uttalat så än i alla fall. Men jag gillar att, alltså, bara man utvecklas och liksom håller på och känner att jag njuter av schacket, så absolut. Så kommer det fortsätta. Ja. Härligt. Ja. Och det hoppas vi alla att du gör. Yes, lycka till absolut. Framöver, Erik, och tack. Tack så mycket.